När du loggar in i EU-taxi admin gör du med inloggning och lösen från en annan tjänst som du använder, som till exempel Facebook, Hotmail eller Gmail. Det sköts med ett par internetstandarder som heter OAuth och OpenID. Det går att logga in med andra OpenID-tjänster än de vi har listat, men då får du ange adressen till tjänsten manuellt i fältet under knapparna. Du går till inloggningssidan för EU-taxi admin. Den finns på admin.eutaxia.eu. Klicka på knappen för den tjänst du vill använda för inloggningen. Vår server frågar din tjänst om du är behörig och den frågar i sin tur dig om inloggning och lösen. Ibland är du redan autentiserad mot din tjänst och då behöver du inte ange dessa uppgifter. Autentiseringstjänsten berättar sedan för vår server om du är behörig eller inte. Vi ser aldrig ditt lösenord och du behöver bara komma ihåg lösenordet för tjänsten du använder för autentisering. När du är autentiserad kommer du att få fylla i namn, e-postadress och bekräfta att du godkänner våra användarvillkor. Det händer bara första gången du loggar in. Din behörighetsinformation sparas som en cookie i din webbläsare till dess du använder utloggningslänken uppe i högra hörnet. Det gör att du kommer direkt in i programmet när du går till admin.eutaxia.eu. Glöm därför inte att logga ut om du kör från en annan dator än din egen. Om det är första gången du loggar in bör du härnäst se videon Skapa organisation.